Tjenare och välkomna till Tech It igen. Hell yeah. Med Smurfan och mig. Eller med Saxwamp på mig, om ni kollar på Smurfans kanal. Ja, han pratar åt mig nu. Så. Yes. Ja, jag har i alla fall minat en massa nu sen sist, så att ni slapper se det. Yes, and there's no cheating, I promise. För det är inte så kul att kolla på när man minar, så jag minade en massa själv. Han gjorde som jag gjorde, så att... Ja. Men ja, jag hade tänkt att börja med lite tak. Det är en väldigt bra plan. Ja, jag har flyttat mina lådor medan han minade, så att jag kan nu äntligen bo i min ravin, typ. Det är ju jättegött. Ja, men det, jag tycker det också, alltså. Det är ju verkligen jättegött, va? Jag har massa cobblestone, så jag tror jag gör en cobblestonstak, faktiskt. Let's do that. Inte så snyggt, kanske, men det får duga. Det har blivit jättebra, Skorys, det här. Så här har vi mina grejer. Men yes, let's get our stuff back. Oj, där, så. Nu ska vi se. Hur gjorde man pipes ner? Det var glas och sten, va? Ja, glas och sen materialet vi använde. Ja, just det. Och sen... Sen måste man ha wooden pipes för att kunna göra liksom... Så att den, ja, för att suga ut så här måste man ha det. Ja, just det. Egentligen borde det vara tvärtom. Så att trä är det normala, typ. Och sen... Sten. Men nu är det så bara... Jag gillar inte det. Nej, okej. Okay. Det kan vara tubes i så fall. Fast, ja. Du kan ha det. Okay. Det laggar lite nu när jag kör i fullscreen. Det har jag aldrig gjort förut. Strange. Jag har ju kört Minecraft i fullscreen. Men jag steppade på min planta så att den slutade växa. I feel for you. I really do. I really do, man. Och när jag säger planta, då menar jag egentligen plantering. Okej. Okay. Men det kanske du tycker är samma sak, inte vet jag. Jag tänkte inte så mycket på det faktiskt. Vad gör du då? Vi borde gå och kolla på våra hem. Du har ju sett mitt hem, men jag har inte sett ner hos dig hur det ser ut där. Ja, det är långt från klart, men du kan komma och kolla på mitt arbete. Ja. Ja, du vet vägen ner, va? Ja, jag ska bara döda hans skelett här. Så, yes. Nu dog han, tack och lov. Jag gillar det här. Vad säger du? Ja, det var inget fortsätt då. Jag skulle säga det är gött att foven ökas när man siktar in med pilbågen, tycker jag. Var det någonting du skulle säga? Ja, men det är rätt coolt. Jag kan nog ta och mosa fram det här för att det blir lite bättre då, tror jag. Nu ska vi se hur det ser ut hos dig. Yes. Jag funderar också på att ändra de här mindgångarna jag gjorde till lite fina gånger, för det var inte så bra som jag trodde det skulle bli. Ja. Men vad är du då? Är du nere hos dig eller? Ja, vad är du? Ja, där är du. Nu kommer du. Hej, hej. Hej. Ska det här bli ditt hus eller? Ja, det är tanken. Ja, vad fint. Så att, yes, jag alltså, har... Alltså, jag vill bara hacka allting här. Du får inte. Ja, men jag vill. Får inte. Hej, hej, du. Ja. Kolla där borta. Ja. Kolla där borta. Va? Kolla där borta. Kolla här. Hej. Ah! Lol, vad står där? Kommer han som bara... Du måste skämta. Kan man inte gå upp? Måste man ta den här vägen upp? Nej, du kan ta den här vägen. Jaha, det är... Ah, okej. Okay. Nice. Och nu går du ut och sen så går... Jag hänger med, du kommer gå vilse annars. Nej, men jag okej, tror... du går upp. Au! Och sen så går du hit. Och sen så... Här vänder de. Så där, ja. Håller du på att dö av hunger, eller? Japp. Ja, men du kan få en köttbit om du vill. Eller så bara väntar jag, för det tar slut till slut. Alltså det slutar och tar sönder mina liv till slut. Okej, men jag tänkte om du ville ha liv ifall någon attackerar dig. Nej, det är ingen som attackerar mig inte. Vi kommer ju sova direkt när det kommer fiender också så. Eller alltså när det blir natt. Vi borde ju ha ett litet hus eller inte netherportalen med ju. Du kan göra det om du vill, jag tänker fortsätta här nere för att jag vill få mitt hus klart. Ja, jag vill också gärna få mitt hus klart faktiskt. Yes. Och sen tror jag att jag kommer ta bort åren ur väggarna ändå, så att, ja. Åren, jaha, du menar, ja. Fast, ja, det, jag tycker det är snyggt när det är där, men... Ja, men jag tänkte ha så här ett trä i väggarna och bli lite konstigt. Jag vet inte, vi får se. Oj, shit, nu disconnectades jag. Eller jag tryckte på disconnect. Ja. Då får du spamma chatten nu bara. Ja. Jag kommer lägga en liten katt där i vägen. Ja, det är bra. Så att ni inte ser IP:n som Filip har till sin dator. Jag kan läsa upp det nu. Ja, det är lugnt alltså. Det är det.
Jag skulle trycka på options och sen dra ner någonting, men jag vet inte vad jag gjorde. Shit alltså, varför är det... Va? Mm. Va? Nej, min pickaxe tog slut, mitt liv är över. Ja, jag förstår. Alltså jag fattar inte. Får inte ett skit! Varför det ska börja lagga för mig nu? Förstår jag inte. Om det är max FPS, jag, mitt lag som innan max FPS på, jag vet inte om det är det. Fick inte ut med. Sen på balance, det funkar för mig. Jag ska bara kolla om det händer någonting när jag gjorde det här. Oj, shit, oj. Det blev mycket bättre. Vänta, jag kan sätta på balance i alla fall, det var ändå lite. Så nu ska vi se. Det blir ju lite balanserat då. Ja, det hjälpte. Nej, det gjorde inte alls det. No. Det är först när det ska börja rända lite utav världen, det är då det börjar lagga igen. Du kanske har render distance på en jättekonstig. Jag har på tiny typ. Ah. Lika bra att köpa normal om den ska lagga likadant. Ah, ja. Nu ska vi göra mitt tak här hade jag tänkt. Mm, låter som en mycket bra plan. Varför ett hål därför? Du, jag kommer att tänka på det. Vad kommer du att tänka på? I täcket finns det inte så här böjda trappor va? Det är ett som man ska på hörn så här. Men du kan använda small blocks eller vad det heter. Ja, slabs. Nej, men man kan använda sås att göra, vänta, säger du egentligen, sovs, savs. Sågar. Ja, sågar. Ja, sås, ja just det. Ja. Men savs. Finns det såna stone? Finns det såna kanter då man kan göra med dem? Ja. Om du söker på exempel wood så ser du att det finns olika sorter. Ja, men det finns ingen sån hörnbit till... trappor alltså. Nej, men du får använda jättemånga små istället. Typ. Men varför ska det vara så svårt? Eller så använder jag bara slabs, för det är lika enkelt typ. Ja. Det blir snyggt det med. Life in check it is life in hell. Nej, jag ska hålla. Ja, men typ. Men vad säger du? Jag vill inte förolämpa dig, det förstår du väl? Ja, men då så. Alltså gud, vilka random konversationer vi har. Jag känner det också. Okay. Skrämmer bort alla normala. Men typ. Så att, ja. Någon normal som kollar på det. Nej. Det var lite lågt faktiskt. Nej, men. Alltså, jag menade ingenting illa. Eller gjorde man. Jag åt pyttepanna nyss. Gött. Ja. Det åt inte jag. Vad åt du då? Kött och potatis. Ja, men. Det är ju inte alls lika bra. Va? Precis lika bra. Du är helt normal. Varför inte det då? Diskriminering. Matdiskriminering. Du menar livsmedel? Why? Du menar livsmedel. Nej, okej, nu ska vi vara normala. Ja. Jobbigt att sätta ut trappor. Alltså om man står, om det säger att du ska sätta upp en trappa åt rätt håll i luften. Det här var skitsvårt att förklara för dig. Du menar att de kommer upp och ner om man sätter dem på fel sätt eller? Nej. Du är på typ, du är på kanten av ett hus och så ska du göra liksom trappor som början på taket liksom på sidan, du vet. Mm. De ska vara på det yttersta blocken. Mm. Som är väggarna då. Och sen kommer du till typ en dörr eller utgång där det inte är några tak eller väggblock liksom. Mm. Du fattar inte va? Ja. Nej, jo. Ja, det är okay. Jo, men typ. Ja, tror jag fortsätter. Nej, det är okej. Okay. Du behöver inte fatta. Just det, jag ska bygga ut här. Jag ska göra det här större, hade jag tänkt. Tycker jag låter som en utmärkt plan. Jag vet. Ja, det vet du. Måste jag hugga en massa här. Jag kommer typ aldrig bli glad med den här vin, för jag håller typ bara på att fixa en dag som jag kommer typ aldrig någonstans. Men typ samma här, typ. Man får väl hoppa över lite. Det är väldigt dumt att ta sönder glaset. Nej, det var inte alls dumt. Hey, ni som kollar på den kan väl säga om ni tycker att jag ska arbeta lite offscreen. Eller om ni vill att jag ska göra allting på video. Vad ska du annars göra onscreen då? Om du inte ska... Typ maskiner som täcket ska vara. Vad ska jag göra maskiner när jag är klar med huset faktiskt? För det. Jag skulle kunna bränna lite grejer under tiden faktiskt. Solpanel. Vad behöver man för göra det? Man behöver en generator, coal dust och annat skit. Coal dust. Jag ska nog göra en electrical wrench först. En electric wrench? Electric wrench. That's just plain nasty. Wrench, electric circuit och re-battery. Eller battery bara. RE, battery. RE. Yeah. Fast man kanske kan säga RE, jag vet inte. Det betyder rechargeable battery. Ja. But nobody cares.
Ja, jag ska då alltså. Men du, ja, då måste man ladda den, va? Nej, man måste inte ladda dem. Det måste man inte, nej. Men alltså om man ska använda electric wrench? Nej, den laddar man sen i en batbox eller liknande. Okej. Okay. Så det behöver inte ladda. Man kanske kan ladda dem innan, men jag tror inte att, alltså det är ingenting, det är verkligen ingenting man måste i alla fall. Så ja, då så. Kan. Då är det ju lugnt. Ja, jag tror det. Nej, men jag tänker att det är 5 block högt här. Jag tänker att jag kan ha 5 block högt överallt, typ. Kör på det. Ja, jag tror jag gör det. Oh shit, nej! Fuck you, creeper! Så säger creeper. Man inte det. Vad var det man mer behövde nu? Man behövde en... electric wrench. Man behöver... Electric circuits, det har jag ju här, tror jag. Visst. Ja, det har du väl. Ja, men det har jag. 2 stycken till och med. Gud, ja, det är en fördel. Nu ska jag se här. Men va? Öj, måste man ladda den först, eller? Ladda vadå? Batteriet. Nej. Men det går inte. Vänta, får se vad du fick göra. Ja, nu sätter jag alltså... Nu försöker jag göra en visuell bild för mig. Okej, okay, ja, längst upp till höger har jag en wrench. Vänta, det går till ett krav som är till bara, eller? Ja. Eller, längst upp till höger har jag en wrench. Okay. I mitten har jag en electronic circuit. Okej. Okay. Ja. Och längst ner till vänster har jag ett rechargeable battery. Yes. Man kanske måste ha en ny wrench, jag vet inte. Ja. Ja, det kan vara. Det är jag inte är säkert, men det kan ju. Då måste jag ha lite brons. Ja, det här blir lite konstigt när det är uppgång. Jag hade ju massa brons. Jag vet inte bort den här. Ja. Alltså, ljuset blev askonstigt. Du gjorde ett hål där uppe så att det kom ut typ månljus. Det ser askolt ut, men det... Va? It doesn't make any sense. Ja, var då någonstans? Nej, alltså, jag kollar upp i ravinen i mitt tak här så det kommer typ så här blått månljus ut. Okej, okay. Nej, det är inte jag. Men kan du sova? Det är ju natt. Ja, visst. Där. Natt. Det är natt. Ja, men jag ska bara trycka igen den här. Okej. Okay. Skynda dig. Kommer som ett monster. Yes. Ja, jag var inte rädd nu ifall de kommer komma nu på natten. Siver, jag siver. Så, nu så. Det hände ingenting. Hack, svara dig. Nu har jag en ny wrench här. Nu borde det funka. Ja, nu funkar det. God, så. God. Men nu är ju denna oladdad. Ja, du måste ladda upp det, ja. Ja, men du sa att han inte behövde det. Jag tror du menade batteriet. Aha. Jag först menar den här, sen menar batteriet, men ja. Just det. Då kan man ladda den i en i generator, va? Nej, det kanske man kan också, men... Tror man kan, det, alltså. Men det bästa är att ladda det. Ja, jo, det gick att ladda i generator, men jag måste ha lite mer... Ja, det bästa tycker jag i alla fall är att använda en sorts batteri, men det går att ladda upp i lite olika grejer. Använder du batboxen då? Ja, det är vad jag använder oftast, men det går att använda olika grejer. Men jag tror att det är nog samma sak, tror jag. Maybe not. Oj, shit. Det är som att kraften från kolen går rakt in i min electric wrench här. Det ser lite coolt ut. Yes. Okej, ja. What? Precis. Okej, okay, då så. Nu har vi en electric wrench. Wrench? Du kan ladda den lite mer faktiskt. Okej, okay, då ska vi se. Då ska jag göra en kompressor. Vad ska du ha med den till? Jag vet inte. Först ska jag göra en extractor. Ja, det låter bra. Extractor. Mm, 3 taps måste man ha massa av. 4 tror jag. Eller? Ja, 4. Där har vi wood. Trätapp. Trätappar. Det är mycket fler pinnar om jag ska göra trätappar åt hela familjen. Hur många gjorde jag nu? 5? Nej, det är inte pinnar man använder. Nej, just det, man använder. Jag glömmer alltid det. Det gjorde jag med, för jag, ja. Det känns som det är pinnar. Vad säger du inte det? Nu gjorde jag om typ 20 trä till 40 pinnar typ. Ja, men det är lugnt. Du kommer säkert använda det någon gång i livet. Ja, säkert. Jag tror det till kogs. Jo, till, vad heter det? Till, heter det kogs? Nej, det heter, kolla vad heter det, vänta.
Gears, du kommer använda till Gears många gånger. Ja, ja. Jag börjar hugga ner de här gummiträden här så de kan droppa lite saplings och jag får gummiträt. Okay. För vi har tagit allt gummi på dem, så jag antar att det är lugnt med det. Det är det. Jag har inte ens börjat med något sånt där, så vi får se hur hur det går någon gång i framtiden. Mail. Mail? Mail. Mail. Till mig. Nej. Till dig. Ja. Yeah. Ja. Vi skulle kunna ta och straffa Alfred genom att leta genom hans hus. Oj, straffa. Kan man få sticker resin bara att hugga träet? Ja, det kan man om det pluppar bara på runt om liksom. Men varför ska man använda... Man får mer då. Jaha, ja, okej. Då var det pluppar på det här träet då som inte har tagit. Då var det synd att jag högg ner det då. Nu måste jag bara vänta tills det kommer massa saplings så jag inte bara drar här utan saplings. Mm, jag vet inte, ska jag kanske göra så här. Ja, det kommer massa saplings här. Yes. Jag har mycket att ändra sen här, men... Eller, det gör vi. Men det gör det inte. Men jo, det gör det. Det är lika stor chans att det kommer särplings när man slår löven som när man väntar ut dem, va? Jag vet inte. Det är en fråga jag alltid undrat på. Ja. Jag har fortfarande inte svaret. Nej. Jag har också alltid undrat det faktiskt. För Det känns som att när man slår sönder löven, då kommer det aldrig någon särpling. Mm. Och sen när man bara väntar så kommer det. Så ligger det särplings här. Det är asfult. Jag tror det är bäst. The myth of Minecraft. Mm, typ. Oh, det känns som att randar på något sätt. Strange. Oj. Ja, nu måste jag... Okej. Det är lite fult att prata om vad man gör när jag vet att du också spelar in. Det blir askonstigt för de som kollar på din kanal. Ja. Det är lugnt, ser du. Det är lugnt. Eller är det? Vill man veta sanningen så är det bara att kolla på den andras video. Ja, men här, liksom, här liksom hör jag typ att man bildar en uppfattning och kollar på den här videon. Sen så liksom man bara, I wanna know more. Så går man till din video bara, aha. Ja, okay. Typ. Jag kan säga så här, hörni. Ni som kollar på Filips video. Ni har ingen aning om vad jag gör nu. Nej, ni vet inte vad ni missar. Nu gör jag något skitspännande, bara så ni vet så... Om du vill veta vad jag gjorde, kolla in min video med. Typ, jag vill inte hugga ner de här tärn, för det kan ju... Det är, men jag fattar inte, det kommer sticker resins ur dem, även att det inte är någon sticker resin på sidorna. Ja, då kommer det väl lite ändå då. Ja. Jag fattar inte, ja, det får räcka så. Jag får... Yes. Jag vet inte om det är ett lighting bug här, för liksom hela min ravin är typ helt upplyst och det var den aldrig förut. Ska vi testa och logga ut och logga in igen? Nej, det är lugnt. Det kommer en massa IP, jag måste lägga dit en katt igen och allt. Yes. Tänk om jag glömmer lägga dit katt där nu. Tänker jag mörda. Och alla bara kommer in och spammar på din server. Och du kan inte byta IP. Man bara, no! Men typ, det skulle jag aldrig göra. Tror jag inte. Va? Don't you ever forget. Okej, nu ska vi se. Vad var det jag skulle göra här nu då? Jag gick ju för att jag skulle göra någonting. Vad var det jag skulle göra? Jag vet inte. Jag skulle ha trä. Jag skulle inte ha rubber tree. Jag skulle ha vanligt trä. Ja, men så var det ju. Så det var faktiskt lika bra med rubber tree. Men jag vill gärna spara det trät för att man får ju rubber tag. Det får man faktiskt, det är bra att spara. Väldigt bra att spara. Ja. Faktiskt mycket bra. Vi måste avsluta delen här. Yes, we do, but I just wanna finish this. Now I'm done. Ja, jag ska bara lägga lite mer till det här. Du kan prata om vad vi ska göra i nästa del så länge. Jo, men i nästa del då är planen att jag tänker fixa lite här borta, få det där lite mer rakt, fixa lite här uppe och sen lägga golv på allting. Sen har jag lagt golv på allting så ska vi nog börja med väggarna. När väggarna kan vi börja med rummen och när vi börjat med rummen kan vi börja med maskinerna. Ja! Så är det. Jag ska bara ta det här trädet här. Det är precis bredvid Alfreds hus. Så. Yes. Det kommer bli asfult här, det är ett stenhus mitt i allt. Ja, men jag får också tacka för att ni har tittat. Ja. Glöm inte att gilla videon, skriv en kommentar. Hej då. Hej då. Hej då.